Men då, eftersom du är så här ung, då har du aldrig känt på att vara arbetslös alltså? Ja, jo, jag har ju varit arbetslös nu i ett år. Men det är ju på grund av att jag har valt det själv. Så att, nej, jag vill väl inte säga att jag har påverkat så mycket av det. Så det här är inget jobb för dig? Du tjänar egentligen inga pengar på det här alltså? Att kandidera till riksdagen och att vara vice förbundsordförande, tjänar jag inga pengar på just nu.